13.50, skriv två talfunktioner. Nej, skriv två olika funktioner som båda har nollställe. Negativ 10 och 20. Så har vi x är lika med negativ 10. Det vill säga vår första faktor är x är därmed 20. X är lika med 20. Vad konstigt där. Lika med 20. Det vill säga x är därmed 20. Så har vi funktion av x är lika med. Vi har x är därmed 10. Det vill säga med x är därmed 20. Skriv två olika funktioner och ni får bestämma vilken jag skriver k där. Så länge k är inte lika med 0. Så får du allting där. Kan ni göra k är 1, k är negativ 1, eller 0,5. Så ni får bestämma vad den är.